God morgon! Här sitter jag och planerar veckan. Jag håller på att skriva en inköpslista till Armin bland annat. Kollar lite grann på vilka dagar jag ska åka till Stockholm och sådär. Och idag tänkte jag att ni skulle få följa med mig. Så, välkomna in till mitt badrum. Jag tänkte nämligen att jag ska visa er min hudvårdsrutin som jag gör på morgonen. Och jag är faktiskt inte en person som använder så här 100 olika produkter, vilket många kanske tror eftersom att jag använder väldigt mycket olika sminkprodukter. Men just när jag kommer till hud så tycker inte jag det är riktigt lika kul, utan jag vill ha grejer som verkligen fungerar och som ger min hud lyster och allt sånt där. Så jag använder faktiskt bara två produkter, och det är de här två. Det är ett serum och så är det en ansiktskräm. Och jag börjar med serumet. Serumet är ett lugnande och fuktgivande serum som återställer hudens naturliga fuktbalans och föryngrar huden. Studier visar också att det här serumet leder till bättre och snabbare läkning av enkla hudsår och att det snabbt och effektivt reducerar lättare brännskador samt jämnar ut torr och sprucken hud. Och sen tar jag ansiktskrämen. Och glöm inte halsen, för det är faktiskt också en del av ansiktet. Krämen jobbar verkligen på djupet. Den ger nytt liv åt vävnaden och minskar fina linjer samtidigt som den har en uppstramande effekt. Den ger huden nytt lyster och bidrar till en fräsch och naturlig look. Så det här är den fukten som jag använder dagligen. Och sen har jag ett litet supertips, och det är för fransarna för att de ska bli längre. Dina naturliga fransar har faktiskt bara några veckors livslängd, sen ramlar de av. Och det här serumet gör är att förlänga din livslängd på fransarna så att de får växa längre och blir då längre. Så, behöver du några få produkter till huden som verkligen fungerar så kan du gå in på Swiss Clinic, jag länkar allting här under. Och så kan ni använda koden LISA20 så får ni 20% på hela köpet. Och så här ser det ut på Swiss Clinics hemsida. Och de har jättemycket bra hudvårdsprodukter så ni kan hitta massa annat också. Till exempel kanske ni kommer ihåg när jag gjorde den här ansiktsmasken. Den här peelingen med den här rullborsten som man sprutar på rollen och även på den ytan man ska behandla. Känns som att man tog en shot. De finns också hos Swiss Clinic och ni har 20% på det med om det är någonting som ni är intresserade av. And now off to hair and makeup. Nu ska jag bara visa er hur fint det blir när man lägger på mascara efter man har använt det här serumet i några veckor. Alltså fransarna blir så tjocka och långa. Det är helt fantastiskt. Jag har inte använt lösfransar på så länge för att det här, det räcker verkligen. Och så är det så skönt att veta att fransarna kommer bli bra varje morgon. Annars är det lite gambling. Kolla liksom. Amazing! Så det här serumet funkar ju verkligen. Och det är bara naturliga ingredienser i, så att ni behöver inte vara rädda. Och det är inte olagligt serum och sånt. Jag vet att det går väldigt mycket snack om att sån här fransserum inte är lagliga och sådana saker. Men det här ska inte vara något problem. Och ni kan gärna trycka på länken här nere om ni är osäkra, så kan ni läsa om serumet också. Här har ni min outfit för dagen. Så, nu ska vi åka ner på stan! Nu, Sunny, ska vi åka till Hunke Möller i Sankt Per här i Uppsala. För att jag har nämligen ett presentkort där, så jag tänkte att jag skulle prova lite underkläder och andra fina saker. Ni vet ju att jag har varit modell för Hunke Möller. Oh, jävlar! Hunke Möller förut. Och de har så fina underkläder och grejer. Och jag känner att det ska bli kul att prova. Så jag ska faktiskt lägga lite tid på så här, hitta min BH-storlek, ni vet sånt där. På Hunke Möller så har de så här några få liksom modeller som de använder, alltså inte modeller då, models, utan modeller på kläderna, alltså designs. Så de använder liksom samma sorts design till flera olika plagg. Så det kan vara så att du gillar en BH till exempel, en spets-BH, då finns den också i utan spets, den finns som bikini, du hittar liksom din modell som du gillar och då finns den. Så det är väldigt enkelt att handla där. Så nu ska jag hitta min modell, tänkte jag. Så jag måste bara köpa något snabbt att äta. Jag är jättelåg på energi. Klockan är 12:45 och jag har typ ätit en macka med ost. Ska jag hitta något här? Ja, sånt. Den blir god. Ja. Den blir god. Inget mer? Nej, vi kanske kan luncha sen då. Go. Fy, vänta. Det var som bara klägg. Det. Och jävlar vad god. Pineapple, banana and coconut. Här har vi Hunke Möller. Hallå!
Nu ska jag prova lite underkläder, så ja, tänkte jag. Absolut. Den är supersnygg på. Och den här är också väldigt typ, även om den är lite öppen så här, ja, den är väldigt fin som du sätter dock. Men den här, man får så snygg silhuett med tanke på att den går upp i halsen. Och den har jättesnygga högmidjade trosor till. Det gillar jag. Du kan ha, ja, stockings till. Men det där blir jättegärna, ja, prova. Ja, men vi packar ihop lite då, ja, så får ni kolla omklädningsrummet sen. Absolut. Det är inte varje dag man får följa med mig i omklädningsrummet. Här. I alla fall, och det var de trosorna i medium och de blev ju faktiskt jättebra. Ja. Nu väntar vi bara på en så insmorningskräm så jag kan smörja in i så vi kan ta lite bilder till Hunky Möller. Kommer den här kanske? Ja, den här är också från er eller? Ja. Kul. Värsta glitter. Ska vi prova? Ja. Hur är det? Den här VH-modellen heter Full Cup och den är ju faktiskt superfin. Häftig modell. Det ser nästan ut som en bikini. Och nu har jag mina Calvin Klein-trosor under. Kommer ju bli ännu snyggare när man inte har det då. Ja. Set nummer 2. Och det här är tydligen ett basic set som alltid finns inne. Den här modellen på BH heter den Plunge. Ja, Plunge. Ja. Och den ser ut så, det är lite push-up och den kommer push från sidorna, vilket jag gillar. Den här var ju superfint. Jag gillar också såna här strumpeband som inte har massa spets utan som är lite liksom sportigare. Här kan man ju verkligen ha till en kjol, ett par snygga skor och ha som en snygg outfit också när man har såna här strumpeband. Den här var ju superfint. Så, jättesnyggt med de här små sträcken här också. Eller sträcken. Lilla små banden. Och sen så varje modell kommer igen. Både lite så här mindre modell, alltså som en string. Och så den här som är lite mer täckande. Det gillar jag. Och den heter The Secret Lover. Hur fin? Så, och så en liten trosa till. Sen har de jättemycket fina kimonon. Kimonos. Såna här silkes kimonos. Tar den här lite längre bak så ni får se. Och den här är jag inte så förvånad nu tagit fram i large. Jag gillar när det blir så här flowy och härligt. Man kan mysa runt utan att något sitter tight. Nu är vi klara och sista sekund hittade jag också en vit lite så här morgonrocksklänning som var så fin. Så den får ni se någon annan dag helt enkelt. Men det var så fina grejer. Jag valde det svarta setet med strumpebanden och den lilla vita klänningen. Det är bara att hålla utkik efter det.
Så nu är vi hemma och nu tänkte jag att det är passande att jag ska visa er min hudvård som jag gör på kvällen. För den ser lite annorlunda ut, så det ska ni få se nu. Så, då har jag först den här rengöringen. Den här rengöringen innehåller någonting som heter mikroskopiska partiklar. De kallas för miceller. Micellerna som är osynliga för blotta ögat fungerar ungefär som magneter och fångar upp smuts och makeup. Rengöringen kan användas i hela ansiktet och också kring ögonen. Man måste faktiskt inte skölja av den här rengöringen. Men jag som har så mycket smink brukar använda typ rengöringspads eller liknande och dra bort det sista. Så ser det ut när jag har tagit bort sminket. Och jag gillar verkligen att använda rengöring som är som en sån gel. För det är liksom det närmaste tvål man kan komma. Det luddrar. Jag som använder så mycket smink tycker att det är skönt också att kunna ha någonting i hela ansiktet. Den här tycker jag blir bra. Man känner sig ren efter. Jag får inte ont i ögonen. Den är super. Sen så har jag nattkräm. Med vitamin E, cheasmör och bivax så hjälper den här nattkrämen till att motverka den svullnad som lätt kan uppstå under natten. Och den använder jag i hela ansiktet och även halsen. Den innehåller även extrakt från en växt som heter Centella asiatica som stimulerar kollagenproduktionen och elasticiteten i huden samt cypressextrakt som är känt för att stärka huden och ge den lyster. Och samma sak som jag sa innan i videon så gäller även de här produkterna med koden LISA20 på Swiss Clinic. Om ni vill handla någonting så får ni 20% rabatt. Tack för att ni ville hänga med mig idag. Det är alltid trevligt att ha er med. I love you! Lycka till!